Varmt välkomna ska ni allihopa vara till Idolpodden Extra med mig Daniel. Och ja, detta kommer vara lite bonuspodd, så jag gör något avsnitt i veckan efter att jag har fått reda på topp 10-siffran när det var som senast där på TV4 Play. Och då kommer jag att redovisa tittarsiffror, och jag kommer också redogöra topp 3-klippen på just de deltagarna som har tävlat vidare i Idol, eller sent i start deras audition-klipp. Om det är någon som har gått vidare eller inte, ja, det får vi se. Hur som helst, nu så har ju Idol bytt en streamingmodell. Det är ett avsnitt i veckan, och i lördags så hade första programmet premiär. Och man tänker sig att fan vad nice, lördagsunderhållning. Nu kommer folk sitta och kura in sig och oh my god, det kommer bli en större succé än vad det gjorde. Men icke sa Nicke, och tyvärr det som man hoppades på, som jag trodde, så hade TV4 och Idol helt enkelt inte någon stor succé med premiäravsnittet. Faktum är att det, när jag väl ser det här och nu, ligger på ungefär 438 000 tittare. Och detta är en väldigt låg siffra för att vara svenska Idol. Hade de haft den här siffran på typ så här 10 år sedan, så jag tror att TV4 hade tänkt lägga ner Idol. Och i och med att de försökte ersätta Idol med X-Factor The Voice efter 2012, så tror jag att det är rimligt. Och då hade program precis nått under miljonen. Så det var ändå svårt då. Hade det varit under miljonen idag, precis under, då hade det varit fantastiskt. Så hur som helst, detta betyder då att Finnkampen, som på SVT2 hade flest tittare, på 570 000. Och Idol hade 438. Och TV4-nyheterna hade 432. Så det var ändå ett ganska tight race. Och det var väldigt få som faktiskt tittade på TV i lördags. Så det var ju lite annorlunda. Men vi ska faktiskt ta och göra lite huvudräkning. Det är nämligen så att vi inte riktigt är klara. Nu ska vi ta tittarsiffrorna från TV4 Play, streamingsiffrorna. Och det kommer vi i alla fall, ska bara ta upp en miniräknare. Sådär. Och nu ska jag göra lite räkning. Det innebär att vi har 438 Idol, alltså på TV. 118 000 streams, som då faktiskt var nummer ett på streamingtoppen. Och det var ju fantastiskt. Rapport var på tredje, var 30 000 under. Så det är en väldigt bra siffra för att vara just ett program som förra årets premiär hade 56 000 streams. Nu så går vi vidare till 1 september. Det här programmet än en gång hade en någorlunda hög tittarsiffra, 72 000. Så tar vi 438 plus 118 och så lägger på 72 000. Då har vi faktiskt en siffra på 628. Och ja, det är också väldigt bra. Tyvärr, allt som allt, Så blev det inte numret på allting kombinerat. Men det blev i alla fall en mycket bättre siffra. Någon sån som var högre än premiären förra året, vilket jag tvekade en fördel. Tyvärr så måste jag meddela att just avsnittet efter det var tyvärr inte i topp 10. Så Idol har nu halkat neråt. Det har säkert ökat på ett par extra streams i och med att det var på TV4 Play. Och TV4 redovisar liksom inte streaming-siffrorna. Att det inte finns någon sån här topp 10-lista på streamade program på TV4 Play bara. Liksom bara hela Sverige. Så ja, och detta är anledningen till varför helt enkelt Idol Sverige kommer fortsätta. 628 000 streams, och en del av dem hjälpte till att öka det via TV4 Play. Och det är så det ska vara. Det vill säga att det behöver såklart lite stöd. Så nu ska vi ta och gå in på YouTube, och jag ska ta och redovisa topp 10-klippen. Topp 3 mest tittade klippen av Idols auditions hittills. Och på tredje plats, på 23 021 tittare vid det här laget, Lukas Söderholm med Lose Control av Teddy Swims. På andra plats så har vi Kevin 2K2 med Room Room, som ligger uppe på Spotify vid det här laget. Så lyssna på det. På 39 198 visningar. Och nummer ett just nu vid denna tidpunkt, på 64 019 visningar, ligger Nils Svärd med Ain't No Sunshine av Bill Withers. Han fick den här jubileumsbiljetten som pratades om i audition. Vad nu det innebär till slutaudition, ja, det kommer vi få se till senare. Hur som helst, det var allting för Idolpodden Extra. Vi ses på söndag i nästa poddavsnitt. Hej då!